Vad kan du berätta om de flygningar som ska genomföras här nu idag? Ja, att vi planerar att genomföra ett uppdrag med egen tanker och med två JAS-er. Ni har alltså fått ett uppdrag från NATO nu? Ja, det finns en tasking på det här. Vad kan du berätta om det uppdraget? Ja, väldigt lite mer än att vi planerar att genomföra det under eftermiddagen. Kan du säga något om var ni kommer flyga någonstans? Nej, jag vill inte uttrycka mig om var geografiskt vi kommer finnas. Nej. Men det här är alltså det första skarpa uppdraget, så kan man uttrycka det? Ja, så kan man uttrycka det. Det danska förbandet har ju de senaste, ja, eller igår rapporterat om att de har blivit utsatta för luftvärnseld. Hur ser du på risken för de svenska piloterna att bli attackerade? Ja, den finns naturligtvis. En motståndare i det här läget skjuter ju på det han bedömer vara ett hot. Så berömmer han i det här fallet att svenska förband är ett hot, så kommer han sannolikt att göra samma sak. Och vad kommer det svenska förbandet att göra då? Ja, i grunden gör man ju en taktikanpassning vad gäller uppträdandet, så att risken att bli beskjuten är så liten som möjligt. Och det andra är att om man blir beskjuten så finns det ju ganska väl utarbetade procedurer hur man gör. Och det kan ju vara primärt att använda motmedel. Vi har haft en del problem här i och med att bränslet inte har varit rätta för JAS Gripen-planen. Hur påverkar de problemen de här första flygningarna? Ja, det påverkar inte mer än att vi förskjuter det i tid, men mer än så är det inte. Utan när det väl är dags och ni ska upp i luften, så kan du lova att ni har bränsle så det räcker? Vi kommer inte starta utan att vara säkra på att vi har en garanterad flygsäkerhet vad gäller exempelvis drivmedlet. Hur förbereder sig piloterna inne på basen här bakom oss just nu? Ja, bland annat är det ju uppdatering om underrättelseläget i området vi ska verka i. Det är en hel del övriga förberedelser vad gäller utrustning etc. Är det klart exakt vilka piloter som ska upp och flyga? För det är ju 10 stycken som finns här nere. Ja, det är det.